Gustav Malmborg jobbar som osteolog vid Uppsala universitet i Visby. Han är även nybliven världsmästare i armborst. Grattis! Hur kändes det när du vann? Ja, men det var ju en lättnad för att det var en väldigt... Ja, men det är mycket påfrestningar när man står där på skjutlinjen. Det är mycket nerver och det är bra motstånd så man är så jäkla uppstissad och sen så när man har vunnit så blir man bara avslappnad. Det liksom bara släpper alltihop och man tappar det lite. Varför började du skjuta med armborst? Ja, men det var ju mitt medeltidsintresse. Alltså jag delaktig i Medeltidsveckan under alla år och det fanns folk som sköt armborst och det tyckte jag var häftigt. Och det är ju intressant hur ett intresse kan leda till ett sportval men också ett yrkesval. För jag jobbar ju då på universitetet som osteolog och med gamla ben och det är ju också det medeltida intresset som ligger till grund för det. Började med medeltidsarmborst. Men ganska snabbt gick jag över till modernt för jag tyckte det var ännu roligare. Med ännu mer träffsäkerhet. Är det någon speciell skillnad på armborst och pilbåge? Ja, i princip så är det en pilbåge på en stock med där man sätter en pil och så spänner man strängen. Och när den är laddad, då kan man gå omkring med den laddad. Jättebra till någon sån där vaktvapen. Om man är vakt så kan man gå omkring med ett laddat vapen, det kan vara bra. Men också om vi nu tittar på muren här och ska träffa små skottgluggar eller små huvuden som sticker upp över karmen här. Då kan det vara bra med ett armborst för att just kunna träffa en sån liten prick som finns där. Men om du står där uppe på muren, då vill du ju hellre ha en långbåge där du kan få den här massverkan, pilregn, där du kan göra fienden obekväm. Klart du kan använda långbåge här också, men då är det ju mer för att skapa oreda innanför muren, att tända eld på hustak eller någonting sånt där med eldpilar. Så det är lite olika tillfällen man använder dem. Känner du att du är klar nu eller kommer du försöka försvara din titel vid nästa VM? Jag tycker ju att har man världsmästartiteln så är det lite ens skyldighet att ställa upp nästa gång också. Jag hade nog tänkt när jag åkte till Indien den här gången att det här var sista VMet kanske. Men nu när det gick så bra så känner jag att jag vill ha mer. Så att svaret är nog ja på den frågan, att jag kommer att fortsätta.